Johan Ulveson, hur ska vi få fler jobb i Sverige om jag ställer så en rak fråga? Ja, när det gäller det, det enda sättet är ju att vi har den här arbetsförmedlingen. Så, är det det enda sättet? Ja, kanske inte det enda sättet. Nej, men det är, vad är det en viktig ingrediens. Mm. Och sen så är det ju också viktigt med utbildning. Mm. Utbildning? Ja, alltså utbildning leder ju inte automatiskt till att man får arbete, utan men det är kanske... Men det är viktigt då? Ja, ska vi satsa mer på utbildning? Ja, vi ska satsa allt på utbildning. Allt på utbildning? Nej, alltså det blir ju väldigt ensidigt om man satsar. Ja, så att man måste ju också satsa på praktikplatser. Praktikplatser ska vi satsa på? Ja, inte praktikplatser kanske i ordets egentliga mening. Utan, vad då egentliga mening? Nej, men att man... Finns det någon slags gråzon på praktikplatser? Ja, alltså det ska vara riktiga anställningar. Riktiga anställningar? Ja, men det är ju inte praktikplatser. Nej, det är ju inte det. Nej, det är inte det. Nej. Alltså, men de som har vanliga anställningar, de ska ju inte ha praktikplats. Utan vad jag menar... De som är anställda behöver väl inte praktikplats? Nej, de gör ju inte det. Och det är det jag vill understryka. Ja. Så att när jag pratar om praktikplatser, det är de som kommer nya in på arbetsmarknaden. Då måste vi absolut ha praktikplatser. Okej, så det ska finnas praktikplatser för de som är nya? Alltså, nej. Nej. Men man kan säga platser bara, så blir det mycket lättare liksom att... Man kanske inte pratar om arbetsplatser. Vi har tänkt stryka det här med arbetsplatser och bara säga platser. Så kan man... Ja. Det finns ju många trevliga platser i Sverige. Ja, just det. Så du behöver... Okej. Okay. Ja. Tack så jättemycket.